Namnet på allas läppar idag är Mikael Turitz. Ja, tack så mycket. Grattis, bra spel. Ja, ja, det är bra rush faktiskt. Jag vann typ 8 av 10 händer, men i genomsnitt det var bara liksom, det gick bara bra. Vad slutade du på i chips? 305 400. Några roliga händer som du minns? Jag hade en hand i början som var rätt rolig. Det var 300-600, jag fick SS andra gang. Slå upp till 1800. Kommer runt till en kille som jag har typ dubbla upp 2 gånger i rad. Så han har typ 42 000. Eller han har typ 45 000. Han synar. Han var rätt tajt vanligtvis. Så synar Big Blind också. Så kommer floppa en kung knäckt 5 med 2 klöver. Jag har S till klöver. Går du check, jag bettar 4 och 5. Syn av asiaten som jag dubbla upp 2 gånger i rad. Fold av Big Blind. Kommentaren en klöver 8. Så nu är S till klöver. Så jag checkar. Jag tänker inte släppa det. Jag checkar bara så att han ska försöka... Han kan, jag vet inte, göra någonting liksom. Då går han all in för typ 42 000. In i 14 000. Det är rätt sjukt alltså. Så jag började tänka ett länge tag. Jag tänkte så här, fan. Kan jag inte ha flush alltså? För att har han flush, då borde han slå om på floppen. För då skulle han typ... Som att jag har nötförslaget. Eller han slog om mig på floppen, ifall han haft det. Alltså, han slog om mig knäckt. Knäckt och klövern slog om mig. Typ dam 10 klövern slog om det. 10-9 klövern. Han kan inte ha flush. Nej, han kan ha typ 6-7 klöver. Som är logiskt eftersom han bara synar floppen. Eller typ 3 knäktar. Så jag syna. Så kan lite halvbesviken ut. Så visar så här en kung så här. Bara en kung liksom. Så jag lyckas vinna den potten. Han är kung 9 offsuit. Och så kännas ganska tryggt att gå in i dag 3 med över 300. Ja, verkligen. Jag vet inte vad average är. Average kanske är typ 90 eller någonting. Så att det känns mycket tryggt. Hur spenderar du den här lediga dagen som är nu? Det får vi se, jag vet inte. Jag kanske ska spela lite cash games eller ta det lugnt. Imorgon kanske vi ska spela lite golf. Eller åka jetski ute på sjön. Något sånt. Pontus Kosravi gissade på 3 stycken svenska på finalbordet i november. Har du någon bra gissning själv? Det blir nog svårt tror jag. Det blir nog svårt. Vi kan ju hoppas i alla fall. Då är det dags för oss att tacka för poker.se för dag 2B och vi återkommer imorgon där vi kommer att presentera minst 3 väldigt spännande intervjuer med Joe Hashem, Barry Greenstein och Chris Moneymaker. Mina kollegor från Sydafrika gör allt de kan för att överrösta dem här i bakgrunden, så nu är det dags att stänga av och gå hem. Tack för oss!